Hej, nu är det dags att subtrahera polynom. Det här är också en repetition från i fjol. Själva uppgifterna är kanske innehållsmässigt lite svårare än vad de var på sjuan. Men annars ska du göra precis likadant. Första uppgiften. Du har ett polynom, p av x, som ser ut så. Och ett annat polynom, q av x, som ser ut så där. Och i uppgiften står det att du ska bilda ett uttryck för p av x minus q av x. Och sen ska du förenkla det så långt det går. Och precis som du gjorde vid addition, så sätter vi först polynomerna innanför parentes så tecknen blir rätt. Så polynomen p av x ska subtraheras med polynomen q av x. 4x i kvadrat plus x plus 5. Första steget, titta att kan du förenkla någonting i parenteserna. Det går inte för de är alla olikformiga de här termerna i parenteserna. Så följande steg är att fixa bort parenteserna. Framför den första parentesen finns det ju ingenting, så där står egentligen ett osynligt plustecken. Och då minns du att har du ett plus framför parentesen är det bara att lämna bort parenteserna. Ingenting händer där inne. Det är samma sak. Alla tecken är samma. Men här, framför den här andra parentesen, har du ett minustecken. Och minus framför parentesen så betyder att allting i parentesen ska byta tecken. Varenda stämterm. Så mitt plus 4x kvadrat blir minus 4x kvadrat, plus x blir minus x och plus 5 blir minus 5. Alltså, minus framför betyder att vi ska ha motsatta tecken på precis allting i parentesen. Nu är parenteserna borta, då gäller det att slå ihop likformiga termer. Börja igen med den term som har den högsta exponenten, det vill säga 3x upphöjt till 2 och minus 4x kvadrat. Igen, kom ihåg att tecknet hör ihop med talet som kommer efter. Så 3 minus 4 är minus 1. Och 1 då skriver jag inte ut. Alltså bara minus x i kvadrat. Så blir det så kort som möjligt. Sen har vi minus x. Minus x är minus 2x. Och till sist 5 minus 5 som är 0. Alltså här är mitt svar. Jag gör på flit nu så att jag jobbar neråt istället för till höger så är det lättare att hålla koll på vilka termer. Vad egentligen har du gjort från steg till steg. Följande uppgift har vi en hel del parenteser. Om du vill så kan du skriva om det där till en helt vanlig parentes. Men det är bara för att se vilka två som hör ihop. Så börjar jag alltså med att skriva av uppgiften. Medan jag skriver av uppgiften så kan du fundera att går det att förenkla någonting i parenteserna. Och i själva parenteserna kan du inte göra någonting, så då börjar du med att ta bort parenteserna. Då börjar du med den innersta parentesen. Alltså den här första parentesen ska fixas bort. Framför den parentesen finns ett plustecken, det vill säga det händer ingenting med tecknen i parentesen. Allt annat skriver du bara av. Så det vill säga jag ska inte göra någonting åt tecknen i, så här står minus 3x, då ska det bli minus 3x när jag tar bort parentesen också. Och plusset. Alltså plusset. Och den där händer ingenting därefter heller. Nu kan man göra så att man antingen tar bort följande parentes. Men det blir lättare om du först förenklar i parentesen. För det går det nu att göra. 4x gör jag ingenting åt och inte det minustecken åt parentesen. Se att här kan jag slå ihop likformiga termer. 2x minus 3x är minus 1x, alltså minus x. Och 1 minus 4 är minus 3. Den är mycket kortare genast. Och sen till nästa, fixa bort följande parentes. Men nu är det ett minustecken framför, alltså det ska byta tecken på allting i parentesen. Så jag får 4x, minus x ska bli till plus, och minus ska bli till plus. Och så har jag två stycken likformiga termer så kan jag räkna ihop. 4x plus x är 5x, kan du välja att skriva kanske till höger här, eller neråt fortfarande. Och sen plus 3. Det var det här polynomet förenklat så långt det går. Lycka till med subtraktionen av polynomen.